Så mina vänner, välkommen till Operation Svarta Björn, eller Svart Operation Svartbjörn eller vad man nu vill kalla den. Engelska namnet är i alla fall Operation Blackbear. Och detta är då 1993 års intervention i det andra ryska inbördeskriget. Eftersom vi är norrmän och svenskar och därmed mycket bra, så är vi redo för insats medan många andra enheter inte är det. Den politiska situationen kan vi hoppa över sammanfattningen av. I alla händelser, ryssarna förlorade sin befälhavare för 2 dagar sedan. En ny lieutenant general har utsetts av Moskva och är på väg hit för att samla de ryska styrkorna. Eftersom man kan inte lika gärna begära att ryssarna ska stå under NATO-befäl i sitt eget lilla inbördeskrig. Han befinner sig just nu ombord på vårt hangarfartyg och kommer att flyga hit i en S3 Viking. Samtidigt så har vi också flygplan från både Turkiet och Tyskland som är på väg till basen som ligger på andra sidan viken. Nu har jag glömt bort vad den heter, men i alla händelser, vi misstänker att kommunisterna, eller Sovjet, vi kallar dem sovjeterna för enkelhetens skull, medan så ryssarna är the good guys, sovjeterna är the bad guys. Bara för att göra allting väldigt, väldigt enkelt. Vi misstänker att de vet om det här och även om de inte gör det så har de AWACS-plan i luften och de har faktiskt stöd ifrån mycket av militären i regionen. Den enda ryska bas som är lojal till Moskva, det är Krymsk. Där har vi tur. Krymsk har Su-27, men dessa är lite eftersatta och behöver också få lite underhåll. Just nu så kommer Krymsk Su-27 att eskortera vår AWACS. Så håll koll på radarvarnaren. Ser ni att den pingar för Su-27 så är det mycket möjligt att ni inte behöver bry er om det. Det är helt enkelt de som håller ryggen fria. F-16-plan kommer gå upp i bar cap. Ja, var det en fråga? Nej. Okej, F-16-planen kommer gå upp i bar cap. För att hindra fienden från att nå S3-planet. Era brytpunkter borde ge en rimlig sammanfattning om vart ni behöver flyga för att kunna genskjuta eventuella fiender. Men i slutändan så bör ni lyssna på AWACS, för ni har E3-understöd och ni har understöd från både flottan och flygvapnet i det här. Så att lyssna på AWACS på vad ni borde genskjuta i allt den idé. Men se också till att ni har visuellt på det ni identifierar, därför att ryssarna har också skickat upp en lång rad med spaningsplan som ska identifiera vår taskforce då alltså. Men vi misstänker att det primära hotet kommer vara ifrån fishbeds och floggerflygplan. Viggenplan ska samtidigt anfalla en fientlig kustkorvett som befinner sig i en naturhamn, inte så långt härifrån. Den här kustkorvetten är snart inom robotavstånd för några av de krigsfartyg som befinner sig i området och framförallt de fartyg som kommer behöva använda hamnen vi har i närheten av flygplatsen. Av den anledningen behöver det här fartyget slås ut. Beroende på hur den taktiska situationen ser ut efter att vi har slagit ut det här fartyget, så kommer vi antagligen finnas tillgängliga att hjälpa i luftstriden. Men vi kommer antagligen gå tillbaka till basen och fylla på med robotar lite beroende på hur mycket hjälp ni behöver. Frågor? Vilken är den generella anfallsriktningen från fientligt flyg? Fienden kommer att komma längst med kusten. Eller inte riktigt längst med kusten, men om du tänker dig linjen ner mot Georgien är norrut. Så nordöst skulle jag säga är den generella anfallsriktningen från fienden. Nordöst. Men de kommer antagligen flyga över havet för att undvika våra luftvärnssystem som är
mycket potenta. Vi har till och med fått in ett Patriot-system här i närheten, så fienden vill inte riktigt springa in i det. Så när ni fått in S3-an under paraplyet från Patriot-robotarna så kommer den vara relativt säker. Några fler frågor? Då unpåsar jag då. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Galinsk, in field. 1-1. Request startup. Enfield 1-1. Galinsk, clear for startup. Wind 041 at 5 meters per second. Vi väljer en lite längre uppstartningsmetod idag så att vår roteman hänger på. Ni koordinerar ju själva hur när ni är klara för start och allt det där så. Taxa. Ni kan dra innan mig eftersom ni antagligen vill komma upp i luften innan mig så. Jag kör autostart faktiskt och den tar lite längre tid. Ja, vi är, jag och Pia, vi är tre som flyger. Men då sticker jag så länge. Galinsk. Nästa gång så ska vi gå igenom hur man startar en... Ja, men alltså Erik, jag har en checklista, men jag fuskar för playability. Ung och fosterland. Ska vi se vilken 1-9 är. 1-9 var åt vattnet till, eller sagt fel, inåt land. Shooter taxar. Jag har en datoriserad roteman idag, så det var därför jag var tvungen att köra den lite längre startup-processen med alla tillstånd också. Men dels också för att det är ett bra sätt att få ATC att absolut inte gnälla på mig. Där har vi Vision och Airfix. Det blir lagom tillstånd att passera, när det är klart. Ja, just nu så har jag dessutom uppenbarligen lite knepigheter i hackar jag. Ingenting kritiskt, men jag kan bara inte se åt det hållet, vilket faktiskt kan vara användbart. Där var ISS-en klar. Nu är jag klar. Så, nu har du radarvarnan på? Motmedel på? Ja, just det. Låt så. Allt sånt kan faktiskt behövas. Jag har ju inte lagt in några... någon programmering på... hotmedlen. Simo... just det där. Allt manuell kanske. Så... ja, men det är redo, tack så.
Oj, vad det går fort. That's what she said. Shooter tar banan. Enfield 1-1. Unable to clear for takeoff. Enfield 1-1. Galensic. Alltså hur mycket vill man då? Jag har inte beställt på någon rotoman. Jag vet inte vart han tog vägen. Jag står och blockerar vägen här. Varför gör han... Ah, nu ser jag att han rullar där borta. Jag tänkte att det var lite konstigt, därför att... Så. Jag väntar på att han ska komma ikapp helt enkelt, så att... Alltså, han och jag kan inte starta i rote, bör kanske tilläggas. Men Erik, känner du av vinden eller? Nej. Fan är det då? Så han är svinglig tycker jag. Ja, F-16 är vinglig. Ja, man har blivit så van Viggen nu. Ja, Viggen är ett fasligt stabilt flygplan. Så, kör du drar iväg. Luftläget så att vi inte flyger rakt in i en jäkla massa miggar. Men vi kommer stanna relativt lågt i alla fall. Enfield to ship F-16 taking the runway. Springfield. Springfield. New Springfield. Just as well. Enfield 1-1. Overlord. Pop-up group 1-2-3. Wheels up. Vilket kan vara värt att hålla koll på när AWACS snackar förresten, därför att AWACS kommer ju snacka med oss per flight och vi sitter på samma kanal. 1-2 är klar. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 1-2-2, for 170, at 2,000, flanking. What? Just det, jag hade faktiskt glömt bort att jag behöver aktivera Walkmanen inför anfallet, men vi får se. Inget är som traditioner. Som tur är tar också navigeringspunkten oss bort från det där ovädret där borta. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 1-2-2, for 170, at 2,000, hot. Vi behöver inte nödvändigtvis oroa oss för radarsignalerna, de är antagligen från våra egna system med tanke på vart de kommer ifrån. Och vårt mål har bara lätt luftvärn och tanken är att vi ska släppa våra robot 04 utanför målets räckvidd. Och... Jag drar ner till 95%. Ja. Enfield 1-1, Overlord, Bra 1-2-0, for 160, at 3,500, hot. Enfield 1 on station, pushing east. Enfield 1-1, Overlord, Bra 137, 470, at 16,000, hot. Då så ska vi... Enfield 1-1, Overlord, Bra 100, 450, at 500, hot. Vår släpppunkt kommer vara i närheten av brytpunkt 3. Kände man behöver inte vara lika tight som Enfield 1-1, Overlord, Bra 138, 470, at 14,000, hot. Fan, såg jag att det fanns en IFF på knobb någonstans. Enfield 1-1, Overlord, Bra 119, for 150, at 3,500, hot.
Nu håller vi på att ståla snart eller? Jag antar förresten att ni använder AWACS-markeringarna för en riktmärke för hur högt ni behöver ligga. AWACS-markeringar? Ja, AWACS rapporterar ju ut vart motståndet är någonstans. Och kanal 251. Men S3 kommer ligga på ungefär 3000 meter, så att ni vet om det. Men vad fan, jag såg ju någon ratt som stod IFF på... Enfield 1-1, Overlord, Bra 1-4-0. Den är inte bara sådana MSD. Nej, jag vet inte. Jag hade några radarekon som jag försökte IFF identifiera. Enfield 1-1, Overlord, Bra 1-1-8-4-140 at 10,000 hot. Jag kommer inte ihåg, han bara tryckte liksom... Enfield 1-1, Overlord, Bra 1-3-8-4-50 at 30,000 hot. Men jag insåg att fan, det är inte... Shooter fence in! Det här attackuppdraget kommer förhoppningsvis inte ta lång tid. Enfield 1-1, Overlord, Bra 1-1-8-4-130 at 15,000 hot. Där, IFF enable. 6 mil till målet. Är den på att vara... Eller den... Nej, den står på... Nej, det finns en... På vänstersidan, typ. Ganska långt. Holding 1, passing waypoint 2 at 16,000. Jag vet inte, har vi en lång raksträcka här? Eller ska svänga snart eller? 1-4-3 för 50. Tänkte att det... Här ska vi se IFF. Är det borta vid LIS-knappen ungefär? 2, engage. Nej, andra sidan. Nej, men jag tänkte alltså externa LIS. Där, IFF. Bra, tvåan gör som han blir. Tvåan gör som han blir tillsagd i alla fall. Enfield 1-1, Magic pop-up group 034-415 at 500 flanking. Längre.
det lilla man hade innan. Enfield 1-1, ingen koll på någonting. Jag försöker få IFF-en att funka, men den gjorde ingenting. Får du en till? Ska jag flyga mot fältet igen? Då har du spawnat, det är inga problem. Okej, inte långt från BC nu. Väldigt nära. Vi får hoppas att det här ligger rätt. Jag ser inte tvåan, men här. Fällning. Enfield 1-1, Overlord, Bra 292-440 at 3500 hot. Shooter har fällt robotar. Jag tror att den ena roboten går åt helvete. Enfield 1-1, Magic, Bra 290-440 at 3500. Vi får se vart den roboten är på väg. Enfield 1-1, Magic, Bra 2-8-9-440 at 3500. Enfield 1-1, Overlord, Bra 2-8-9-440 at 3500. Alltså den enda call jag såg att jag fick, det var 143 för 50, och sen fick jag inga mer calls. Det är liksom... Enfield 1-1, Overlord, Bra 2-8-9-440 at 3500. Ah, nu röstar det sig. 2, rounds on target. Enfield 1-1, Magic. 2, Spike, 5 o'clock. Vilken AWAX är Overlord? Planking. Allied Unknown med Robot 04, hur gick det till? Ah, ja, jag fick i alla fall fientliga fartyget. Springfield 2-1, request picture. Springfield 2-1, Overlord, 12 groups. Picture utgår inte från dig, utan det utgår från Bullseye, bara så du vet. Vision behövde hjälp. Ja, alltså... Jag verkar inte vara jagad just nu, men... Jo, det är jag, jävlar! Nu, men vad fan? Kanoner dessutom, vad i helvete? Okej, jag får försöka ta reda på var fienden är, så får jag väl försöka... Ingripa i striden. Enfield 1-1. Fint att ens wingman är så långt bort som möjligt. Request bogey dope. Ska liksom bläddra fram. Enfield 1-1. Magic Bra 150-470. Jag fattar inte vad som tog vägen. Gjorde du typ en 360? Nej, jag bara svängde in mot... Jag fick ju uppropat i AWACS 143 grader eller något sånt där, så jag... Justerade kursen dit. Jag tänker inte dra så jäkla långt bort. Men du vet, jag hade ju en massa ekon på radar. Jag tänkte, jag var ju hellbent på att få in dem. Använda IFF-en, men jag vet inte den. Och så såg jag en MiG-21 komma runt. Och då säger Jonathan att den är nedskjuten av en F-14. Och då går jag tillbaks till ett annat eko jag försöker se liksom, och då blir jag puff död. Så, jag har slagit av AWACS-pladdet nu, Pia. Inte för er, men Pia tyckte inte att ni hördes, och det hade hon rätt i. AWACS snackade för mycket. Nej, vi är bara gnäller. Med all rätt får jag väl säga. Fix taxa. Springfield 3-1, Galensic, clear to taxi to runway 19. Jag får hålla korpgluggarna öppna nu så att jag inte råkar ut för samma öde som er. Det vore mått.
Tragiskt. Alltså att AI:n går på med kanoner och smyger, så det är lite sneaky. Jag är lite förvånad, därför att MiG-21:orna har order om att de ska anfalla S3:an först. Så att det ska bli lite av en turkey shoot, att de ska simulera att de är på änden av sitt bränsleförråd, men... Hatar F16. Det har ju inga bromsar! Nej, jag vet, de är jättesvåra. Så fort man ska gasa lite, de bara drar iväg. Nej! Omstart. Är du också här? Ja, jag är här. Vi gör så att vi återvänder till basen och så omgrupperar vi med F-16-planen, så täcker vi er medan ni startar. Och sen så går vi upp igen. Verkar i alla fall som F-14-planen har plockat två av MiG-21:orna, alltså. Allt i något. Jag undrar vad det var jag såg som gick i vattnet. Och det var lite... Ja, men alltså, det kan varit en av planen som de sköt ner. Sköt ner? Ja, du sa att du sköt ner någon, ja. Detrimentosumus skickar styrkekramar till Airfix i alla fall. Han kan skicka ett par bromsar istället. Det hade jag haft nytta av. F-16 har tydligen inga hjulbromsar. Ni har tillstånd att landa på Anapa, bara så att ni vet det. Ifall ni tycker att banan är lite för kort för er. Problemet var att jag skulle komma till banan på taxibanan. Jag hade lite bråttom. Jag taxade i 50 knop och sen tog inte bromsarna. Alls. Den note to self, jag ska reducera antalet enheter på kartan. Därför att jag må ha en ny dator, men den gillar inte antalet enheter. Och jag tror att jag har gått lite overboard på den punkten. Framförallt om man streamar samtidigt. Har någon sett ett krigsfartyg här någonstans? Där var det. Och så Viggenplanen i bakgrunden. Fast det där är vårt fartyg. Ett fartyg som nu kan löpa ut tack vare att vi gjorde vårt jobb. That said, jag fick det lätta jobbet, så jag drar och försöker hitta S3 då. Jag bör förresten varna er om att F10-kartan är inställd på Allied Only. Ni kan inte se fienden på det viset. Det kommer inte alltid vara så, men jag valde att göra det på det här viset för att det skulle bli lite svårare. Jag kan ha överskattat min egen förmåga på den punkten. Ja, den behövs för att hitta allies också. Såg precis. Ja, jag tyckte jag var så stolt över det. Ja, där är Erik. Åh, herre jävlar. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med våra F-14, men jag ser dem inte någonstans. De har blivit nedskjutna av MiG-21, tyckte jag såg. Okej, S3 är jätteensam just nu, så vi drar på lite mer gas och så drar vi upp och lägger oss i jakt. Detrimentosumus tycker att du ska köpa en Gripen istället, men dessvärre så finns ju inte Gripen på Thanksgiving-ren. Det hade man ju gjort i en Heartbeat om den hade funnits. Alltså, ja. Till och med A-modellen. Ja, de borde göra den, tycker jag. Kan de inte göra den av samma anledning som de inte kan göra. Så kurs till målet är nu 215. Tvåan, är du uppgång, eller? Jag är bakom dig. Jag tänkte vi bränner ut mot S3 och så kan jag bli någon nytta. Kursen blir från er ungefär 220. Och han ligger på 3000 meter.
Problemet är, jag kan inte ligga på zon 1 hur länge som helst heller. Och så 10 000 fot då för oss handikappade. Jag kommer behöva slå tillbaka till AWACS-kanalen för att få lite information. Overlord, in field, 1-1. Request bogey dope. Se vart i helsike de är. Enfield 1-1, Overlord, bra, 138470 at 26,000 hot. Okej, då har vi en någorlunda bild om vart fienden befinner sig. Men vi kommer att helt enkelt gå upp mot S3-an, ligga nära den. Och försöka agera loppbete i värsta fall, vilket kommer vara skadligt för vår hälsa. Vi har precis fällt robot 04 och har inga motmedel. Alltså, jag har ingen minne av att bromsarna var så här dåliga, var det? Det har de justerat. Skitdåliga. Ja. Jag vet faktiskt inte heller, men jag håller med er om att bromsarna på F-16 verkar vara dåliga. För jag har landat en F-16 på den där banan, men det var fan inte lätt. Det är därför jag säger... Det är ganska lång. Så länge ni tycker att den är lång så är jag nöjd liksom. Jag är redo. Okej, vi slår bort från hold position killen och kollar bogey dope. Overlord, in field, 1-1, request bogey dope. Enfield 1-1, Overlord, bra, 130460 at 26,000 hot. Okej, det är alltså samma banditer som verkar vara på väg. Oj, seger det fel också. Men som sagt, er kurs är ungefär 215 nu mot S3. Ja, vi ligger på 2-1 här så. 2-1-0. Jag svänger just nu upp mot S3 och kommer förhoppningsvis ha visuell kontakt snart. Har Detrimentus Humus läst briefingen för dagens uppdrag? Så, 10 000 fot. Levlar ut. Går ner till 95%. Ny kurs är 176. Tally okänt flygplan klockan 12. Borde vara S3. Nu fick jag EFF-eko. Ta en stund. Är inte F-16s IFF-system lite äldre än Hornet? Jag vet inte. Jag bara spekulerar. Jag vet inte om så i fallet. Det är väl kanske mer detaljerat simulerat. Det tar ju en stund för radiovågorna att studsa. Precis. Det här ser ut som en S3, om inte annat. Ja, Tally S3 Viking, han lever fortfarande. 25 miles. Wow. Vill ni gå i interference eller så stannar jag i närskydd då? Vi behöver bara få in honom under robotparaplyet. Och inte så mycket till paraply. En Hawk, en Patriot. Jag kallar det paraply. Jaha, det är paraplyt. Faktum är att han är redan inom Patriot-paraplyet.
Se upp, ni har tyskarna i närheten också, så att ni... Men de flyger i en tät fyrgrupp, så de behöver ni inte oroa er för. Är det de från Lund, eller? Nej, det är tyskarna från... Fan vet vilken... visuellt på... Ja, jag är visuellt på er. Så, eller jag borde... Jag tror i alla fall det är er. Men då ligger jag nog lite för långt bort från S3, så jag får nog svänga om och... Jag slår över till Layouax-kanalen igen. 6000, flanking. Nästa visuellt på... Är det... Viggarna? Ja, det är viggarna som har... Ja, det gör den. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 108-4-110 at 2000, flanking. Det är 8 för 110. De är långt. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 110-4-110 at 2000, flanking. Jag är nästan lite imponerad över att den har klarat sig så pass länge, alltså. Jag behöver kanske inte säga att testningen avslöjade att den generellt mötte ond, bråd, död så fort som eskorten försvann, och nu verkar den ha klarat sig själv. Där har vi två. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 114-4120 at 1000, flanking. Stänger av AWACS igen då, så att vi hör vad ni säger. Bränslet är inte ett problem. Vi kommer kunna låta S-ben landa först. Han är nämligen på väg till vår bas, så tanken var att vi skulle föra den här ryska befälhavaren lite diskret. Det gick ju... Wow, låg du där? Ja, nu ligger du ovanför mig, min klockan 12, min klockan 9. Han låg ju bara 250 knop den där, så den var lite... svår att... Man kan säga mycket om ST Viking, men man kan inte säga att planet flyger fort. Jag försöker stänga av radarn bara. Jag tror jag har glömt hur hard F-16 är mot Viggen, så det... Man får ju gå på flight idle om man ska sluta accelerera. Ja, det är bara erkänna att jag har tappat... Saken är den, jag misstänker nämligen att det är markradarn som skäl större delen av min datorkraft just nu, så jag försöker stänga av den, det verkar inte gå bra. Så vi stänger av varningsljudet för Sams också. Nej, jag tror inte jag ska stänga av generatorn, men tack för tipset. 26 000. Ett 81 för 29. Är det till
S3 eller till fienden. Det borde rimligtvis vara en bogey. Okej, jag slår över till Awax-kanalen igen så får vi se. Rakt söderut. Flanking. Det kanske inte är något som Overlord, är värt att visa på. Overlord, infield. 1-1. Request bogey dope. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 193-430, at 26,000, flanking. Alltså, ni avgör själva om ni vill gå på den eller inte. Jag prövar gärna. Så ser ni att taktiken med enbart sidewinders är inte direkt att gå och slå ut saker långt borta. Det är ju närskydd. Ja. Jag tror att jag har tillräckligt mycket bränsle för att gå och ta en titt i alla fall. Dessutom så får jag då bort radarn från kustlinjen och den sitter den där. Overlord, pop-up group, 125-4-110, at 1500. Jag tror vi gör en 100... Overlord, Enfield, 1-1, request bogey dope. Vänster eller? Jag ska bara ta hans bogey dope så. Ja, okej. Enfield, 1-1, Overlord, bra, 209 för 26,000. Han ligger antagligen lite högre än vad jag gör då, alltså. Typ 8,5-9,000 meter. Ja, då ligger han absolut högre än vad vi gör. Då är han inte värd att jaga för min del, alltså. Jag misstänker också att S3 håller på att börja svänga ut för att börja landa. För den har börjat svänga ut till havs igen. I anledning. Vi får hoppas att det är för att den vill landa och inte för att den tycker att men nu är jag RTB, då sticker jag tillbaka till hangarfartyget. Jag har ett eko på 40 nautiska ungefär, ska vi se. Yeah. Den är inte identifierad. Yep. Ja, där. Så vi ställer in radarn på minsta möjliga avstånd. Jo, S3 flyger helt åt andra hållet. Jag vet inte varför. Hoppas på att det inte är en bugg i uppdraget. Du är offline, säger Pia-flickan. Vänta två sekunder så ska jag kolla där. Nej, nu så var om du är tydligen tillbaka, så det var tydligen väldigt tillfälligt i sådana fall. Ja. Yes, bra så. Nej, men jag noterade precis att S3 är på väg ut till havs. Så jag vet inte om den försöker minska på... Ja, jag går mot det okända ekot ute till havs där. Ja, jag har också en som jag har. Gör så. Här, STT-läge, eller första steget där. Gör så. Jag drar upp till max mil. Ja. Gör så. Jag... patrullerar här så länge. Visuellt på vadå? Vad är det där för någonting? Nej, månen. Okay. Han är på väg bortåt. Okay. Han ligger fortfarande på 26 000. Jag lägger med ett holding pattern så får ni se på Airfix och Vision ett tag. Thank you.
Alltså, vad sysslar Estlien med? Nu verkar han vara på väg... Jag ska se... Ja, han är på väg på en kurs som ser nästan ut att vara rakt mot hangarfartyget. I sådana fall så har han buggat. Mm. I sådana fall så är det liksom bara... Ja, men... För antagligen har jag tänkt... Jag har slut på bränsle. Jag behöver landa. 20 miles. Vart gör jag det bäst? Han är på väg mot tornado, sen gissar jag. För jag misstänker att det är de som kör 4 stycken i formation. Nej, det är F5-orna. Okej. Okay. Är du med, Danne? F5-orna är på vår sida, så att ni vet det. Okej, okay, jag tror jag har någonting visuellt nu. Uppfattat. Fel, det är nog S3-an jag ser. Så här högt. Eller? S3-an ligger lägre än vad ni gör. Ja, nej, då är det inte. Det är någonting med... som ser ut att vara rätt stort. Var har du den ungefär? Jag kan bekräfta att ingenting som är rätt stort befinner sig i området. Jag håller kurs 250 strax över. Vi tappade precis ett örlogsfartyg. Där har vi den, jag har den visuellt. 21 500. Jag får helt enkelt acceptera att S3-an har glitchat. Jag är skitsur över det, för den fungerade i varenda test. Då flög den utan problem dit. Jag har ton. Jag går in för att identifiera. Och eventuellt ta ett skott. Fattat. Vi ligger och kurvar kring där örlogsfartyget gick under. Kryssaren Moskva ligger här nere, utanför Georgiens kust. De sköter robotar över hela kartan hit. Förr eller senare kommer vi behöva ta hand om det där. Fart efterfrågas. Va? Fart efterfrågas. 416 ökande. Okej, jag får ramla på mig. Är det en IL-76 eller vad är det för någonting? Jag vet inte, den ser rätt stor ut. Den ser ut att ha en jäkla anfallsvinkel. Ja, precis. Om du säger att någonting ser stort ut igen, då kommer inte jag ansvara för konsekvenserna. Det är jättefast ut. Det ser ut att vara en bear. Har vi några egna bär i luften? Nej, det borde ni inte ha. Men man vet ju aldrig. Ryssarna kanske har dåliga kommunikationer. Så ni får väl helt enkelt gå upp och se vad den har för sig. Ja, den bara flyger. Det är ju här Allies Only-vyn på F10-kartan är väldigt bra att ha för övrigt. Ja, Fox 2. Nu förvärrades hans vinkel något rejält. Ja, den är nere. Ja, men han fick lite fart. Ja, några ett gäng shoots. Uppfattat, kontakta sjöräddningen i den mån ryssarna bryr sig. Den är väl nästan bekräftad då? Jag skulle säga att den är bekräftad. Har du visuellt på mig? Ja, jag kommer förbi dig nästan. Ja, jag drog av gasen lite. Vi får för övrigt kompensera lite för buggarna. Så
jag tror att vi kan enas om att den där F3:an hade landat oavsett. Jag har faktiskt en idé för hur anfallet mot Moskva ska, eller hur anfallet mot Moskva kryssaren ska äga rum, men jag tänker inte säga någonting mer om den saken. Men suffice to say att den där Moskva-kryssaren kommer inte tillåtas överleva. Jag ligger här på 19 500 fot på 90. Ska vi se. Det tiden håller de tyska tornadoplanen på att parkera. AWACS. Overlord. Overlord. Oj. Går allt väl på er ände? Två, 460. Det känns som att det är lite väl långt bort. I och för sig bra, gott med bränsle, men... Vad säger du? Ska vi ta en till? 1-1. Ja, känner för att dra iväg så gör det, jag hakar på. Ja. Enfield 1-1, Galensic, fly heading 28248, QFE 29.46, runway 01, to pattern altitude. Jag landar så länge då, så sätter jag mig i standby-läge så länge. Oj, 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 oj. Du har bromsar nu ute, så heter det. Ja, så har jag det. Ja. Du är inte var lite trög då. Säg en kurs då, jag tänker gå mot Sussel. Jag går mot den, sen får du... Ja, jag går mot 222. 222, jag fattar. Vad är det för fart och höjd? 300 fot, 17 000. Eller 300... 306, 307. Oj, jag glömde jag. 222 då. 222... 17, 18, 19, 20. Så. 2, RTB. Där. Han får landa efter eget huvud. Jag har ett eko på radarn. Jag måste byta kanal så att han hör mig. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 1-2-2, 4-1-2, RTB. Där har vi två stycken, va? Ja, en grön. Där. Ja. Asså, fick du grön på den? Ja, den längst bort är inte grön. Okej, okay. Då ska den. Ah, jag låg åt fel håll på flygbasen. Vi får korrigera den. Det är något. Jag hittar det igen. Tillstånd att gå fram och identifiera den där. Jajamän, går du, går du. This is your... Ja, vi... Enfield 1-1, cleared for visual, contact tower. Yes. Galinsk, Enfield 1-1, request landing. Här ligger du på för fart? 385 nu ungefär. Okej, okay, här. Jag ligger på 395, så jag är lite snabbare. 9200 bränsleflöde ungefär. Ja, 7900. Lättare, ja, för jag har en robot mindre. Ja, precis. Jag drar av lite grann. 8200. Nu ska vi se. Nu ändrar den här. Enfield 1-1. Galensic, check landing gear. Wind 041 at 5 meters per second. Vad har du för höjd? Runway 01. 17 100.
Jag ligger på 20 000. Okej. Jag kan stiga lite. Kolla om du ser några flares. Ja, du är min klockan 11 hög. Lyftet igen. Kan man börja se något? Nej, han är långt bort. Jag måste plugga på HUD-symbolik och sånt där i jaktläge. Alltså. Han är ju ganska långt bort fortfarande, verkar ju vara... Ja. Vi flärade lite väl mycket där, men Reversatorn går in i... gör sitt jobb just nu, så vi borde förhoppningsvis ha några problem. Den punkten. Tjuru har landat. Tvåan är också på vägen. Ja, jag ökade farten 440. Du går upp och försöker passera mig så ser jag så jag får visuellt på dig. Yes. 460. Jagen är fortfarande en kontakt. Japp. Ja. Då ska jag försöka parkera det här planet så fort som möjligt så att vi sen kan titta på när ni gör det. Vi är fortfarande 40 miles från den. Okej, men då har jag gott om tid att parkera den här maskinen. Jag ska också se till att få en ombeväpnad för jaktstrid ifall jag skulle behöva gå upp och hjälpa er. Men jag tror att det kommer behövas. Den förbannade S3 fortsätter utmana ödet. Den är halvvägs tillbaka till hangarfartyget. Det stör mig över den buggen, för det var liksom den grej som konsistent fungerade i hela testningen. Frågan är, hur vet vi när dunkarna är tomma? Du har ju bränsleselektorn nere vid högra knät. Där. Extra handling. Ja. Ja, den verkar vara nästan tom. Jag måste kolla det också. Ja, du, man skulle kunna testa att köra jättesamt dem. Ja, det gjorde jag. Är det bara... Det är bara hålla in jättesamt-knappen. Alltså, är det den gula eller? Det finns väl två jättesamt? Ja, det är den här... Ground jättesamt, enable eller? Nej, den som är bredvid Wills grejen, emerged jättesamt. Ja, jag tror. Request rearming. Yes. Bags off. Copy. Där kommer Rotemannen in. Ja, det ser jag dig. Du är precis min klockan 9 lågt. Ja, och där har vi farten igen. Så om du gasar så kommer jag ikapp lägga av mig. Ja, just det. Ja. Alltså det var... Det här var svårt att hinna kappa med. 25... Börjar jag se någonting nu i alla fall? Ja, jag ser en prick. Ja. Vad är det för fart? 525. Ja. Jag ska inte skjuta nu för nu har jag en låsning på det. Ja, det är därför det. Okej, jag hör den. Nej, det kan du inte. Jag har ju IR. Det är IR-roboten alltså. Radarlåsningen är ju på... Du blir som är med radarna, visst gör du det? Nej. Inte det? Okej. Okay. Ja, då vet jag inte vad det är som är. Varning, nej. Nej. Jag kommer igen. Ska vi se. Refueling complete. Så. 18 miles, 17 miles. Börjar dra av lite grann. Går ju rätt på den kameran. Ja, vi har ju bara typ... Ja, bästa fall 5 miles räckvidd på roboten så att... Nej, men jag vill inte komma för hög... alltså hastighet... Closing speed typ. Ja.
Måste hinna se vad det är också. Men det är ju verkligen vara en bear det här också. Det är så stor. Rearming complete. The bear killers. Ja, ton. Men jag väntar. Ja, också ton. Det är ju inom bracketen här nu, jag skulle kunna, eller är det den nedre halvan man ska ta skott i eller? Ja, det är ju, den nedre halvan är ju bättre så att säga. Ah, ja. Det, då har du typ garanterat träff. Jag har ju många robotar, jag testar ta skott, Fox 2. Eller? Ja, gör du det? Vad fan? Har du osäkrat? Ja. Det är den runda lilla knappen. Väl. Vad? Den runda lilla? Ja, det är inte, det vill inte avtrycka knappen. Ah, sorry. Fox 2. Det där är ju, alltså vi har gått mellan så många olika plan nu, så oj. Nej, för fan, han tog ju lura bort den, tror jag. Ja. Fox 2. Där. Splash. Nähä. Va? Nej, jag tar han du, jag gick förbi. Ja, det gjorde jag med. Ja, du behövde ju bara en. Bara som ni vet, jag har mutat micken så att ni får prata i fred. Så håller helt enkelt streamens visual på er. Also, diplomatisk protest från Ukraina i 3, 2, 1. Ser inte att du har lagt in två bears av olika nationaliteter, eller? Nej. Alltså, jag har gett er en felfri IFF och jag är väldigt glad över att ni faktiskt inte använder den. Ja, nu är jag nere i alla fall. Jag försöker hålla koll på ettan också. Jag ligger... Jag har visuellt på det. Jag försöker bara manövrera mig in bakom dig. Okej, okay, jag lägger mig här. 95% på motorn. Altitude hold 24 000. Vi ligger ni till med bränsle då? Jag kommer här. Ja, den börjar väl bli lite. Nu får vi börja snåla, tror jag. Japp. Vi har 148 nautiska, 77 grader. Kan du skicka flares? Det har varit så ljust där. Jajamän. Där. Visst. Jag går ner, ja, går upp på 100. Går på 90%. Jag tar 85 knop, nu går det sakta. Jag ligger på 358 just nu. Oj. Alltså, Jonathan, när jag requestar en bogey dope från AWACS och AWACS säger bogey,
och bogen inte identifierar sig, så blir den ju en bandit. Ja, givetvis. Jag skyller allt på stridsledningen. Okej. Inklusive det faktum att ni är väldigt nära på att flyga in i Ukrainas luftrum. Okej. Okay. Ska vi se, vi. Jag var faktiskt lite frestad av att göra Ukraina sympatisk. Ja, vi är 37 nautiska från Krim, så det är lugnt. Kan du fälla lite fler sen? Vi stänger ner det här planet så länge, så... Bränsle? Bränslestatus? 4700. Okej. Okay. 5000. Alltså hur är det man stänger av den här IR-signalen på Sidewinders? Du bara trycka bort A, så får du nav igen. Jag får inte det. Har du dogfight-läget i? Det kanske jag. Jag tänker gå mot Gelendzik nu, 70 grader. Ja, jag har det visuellt. Jag har ingen... kan inte urskilja vingar eller så, men jag ser väl. Jag försöker hålla det i sikte. Fart 387. Återigen, om ni tycker att Gelendzik är för kort bana, så får ni alltid landa på Anapa istället om ni vill. Ja, det vet jag inte, men vi kommer ju vara väldigt lätta om vi kommer fram. Ja. Så att det är inget, jag oroar mig inte speciellt mycket för det. Vad är det för? 6500. Jag är Magnum. Det vill säga jag har 357 knop hastighet. Do you feel lucky, punk? Jag drar tillbaka lite grann. Jag... 24 000 ungefär. Ligger jag på. Ja, jag har det visat. Jag har 390 knop ungefär, så jag kan ju backa av det allt. Jag vet inte vad S3 håller på med, men den kanske ska till Ukraina. It's defecting. S3 börjar närma sig hangarfartyget faktiskt. Där den kom ifrån. Så jag undrar lite varför den gör så här mot mig, men vi får se. Ja, den dumpade väl bara den här översten i vattnet utanför. Parasegla liksom ner. Oavsett vilket så kommer jag, eftersom S3 kom så pass nära, så kommer jag faktiskt ta friheten att skriva att S3 överlevde. Vi kan säga att piloten fick panik eller något sånt. Också. Ja, han lever ju fortfarande, men jag vet inte fan hur mycket bränsle han har. Och jag vet de inte. De har alltså inga C2 Greyhound som AI. Nej. Och nu är han på väg upp till Marshöjd igen. Ja, alltså jag tror att det har gått något troll i waypointsen. Jag verkar ha några... Nu är han på väg upp till Marshöjd igen och ska flyga tillbaka. Helt vansinnigt. Eller för sig, hur ligger Winston i... Ja, väldigt tomt hangarfartyg. Har du för fart nu, Erik? Eh... 357 fortfarande. Okej, vi håller den. Jag har 375. Omvänd ordning. Men jag tycker de verkar ha gjort någonting annorlunda med den här DD:n också. Förut kunde man ju bara steppa på den här, vad ska vi säga, för att byta steerpoint. Jag tycker den är... där nu. Vilken steerpoint var... Flygfältet, var det... Det måste ju varit noll, va? Noll. Det verkar inte finnas någon nolla. Jag sätter den på ettan.
Alltså jag verkar inte komma ikapp dig, vad är detta? Du vet vad du skulle kunna, om du vill, prova. Skulle du kunna göra en 360 runt, då kommer du nog hamna ungefär i höjden med mig. Vi testar. Okej. Great, de har påbörjat sin nya profession som luftens akrobater igen. Jag tar lite snävare. Och där kommer det in bakom. Lite snävare. Det är en 9 nu. Jag kan inte snävare för jag har ingen luft, okay. Ingen hastighet kvar. Ja, men det här blir bra tror jag. Det blir, ja, det här är lugnt, det är lugnt. Du ser honom mig ganska bra nu. Så länge han tittar rakt upp också. Ja, det är en ska säga. 2 ungefär, 2.5-3. Lite under horisontnivå. Nu är du på min 6 i stort sett. Okej. Håller du 70 grader också eller? Jag håller 67 så det är tillräckligt med det. Jag kan flära. Ja. Där. I see. Jag kan gå mot 70 grader liksom. Åh, oh, väl en fartyg? Nej, det var inte det. Okej. Okay. Jag tror vi har lite förnärmda sovjeter här. Jag hoppade in i Spectators och jag upptäcker att det är några... Vad är det för fart? 3, 7... 4, sjunker. Tre sjutton ungefär. Den sjunker fortfarande. Kommer väl att landa på 3.65 någonting. Shurer har placerat sig i tornet. Bränslestatus frågas kom. 4000. 4000. Det är otroligt. Förhoppningsvis klarar ni er bra på det. Ja, det är... Inte fan. Vart tog du vägen? Ja, det är svårt att komma ikapp. Jag får tänka på bränslet. Ja, men jag bromsar lite grann. Jag kör. Alltså bromsarna är helt ineffektiva nästan. Det är 5-5. Det är bara att dra av på gasen istället. Så. Jo, jag gör det nu. Om man märker ju då bara det enda grej. 3.40. 3.30. Jag lägger mig på 3.30. Jag har radarlåsning på dig så... Jo, jag hör det. Ja. Men det ska ju vara en ohörbar låsning det här. Det är inte STT. Vad är om du går upp ett snäpp till då? Vad händer då? Nu har jag sån här... Ja, då blir det blablabla först. Och nu är det STT. Ja, det är som dubbla toner på den andra stället. Och nu gick jag tillbaka till vanlig... Ja, den låter ju ändå. Men jag läste ju någonting om att de var inte klar med ljud. Alltså... Nej. Ljuden riktigt till den där. Nu har jag ju ljud eller? Ja, F16 har dåliga hjulbromsar så vitt jag vet. Och du har liksom bara luftbromsarna och egen fart att bromsa med. Det är bara, visst, den ska norska F16 ha bromsfallskärm, men... De glömde vi 60 hemma. Miles. Precis. De tänkte att man inte... Man tar inte med dem. Ja, det här klarar vi. Ja, det är det. Land och hoj. Blir inte världens roligaste film dock.
Nej, alltså jag är glad över att de flesta på YouTube bara tittar på typ de första 20 minuterna på mina filmer. Därför att det är de som är intressanta i det här fallet. Jag har förresten, vi har förresten fått information om att 2 stycken fishbed och 2 stycken flogger har landat på Sochi Adler. Ytterligare en MiG-23 har landat på Sukumi. Jonathan, vad är det för tackan-kanal på basen? 1000. Va? Nej, tackan. Är inte det? Typ 74x eller någonting. X-ray. Ja, det vet jag inte. Jag bara läser vad som står på kartan. Men det är, jag tror det står på om du kollar. Det står 100... man måste ju klicka i sådana fall. Nej, den har ingen tackan. Asch då. Ja, det kan man ställa. Antagligen för liten bas för det. Ja. Jag kan också rapportera att inga andra flygplan finns i ert område förutom, you guessed it, S3-an som just nu är på väg tillbaka mot Ryssland. Alltså den där S3-an kommer ju bli jättefascinerande att följa. Jag tror som sagt att det går troll i waypointen på något vis. Det ska bli intressant att öppna uppdraget sen och 60 kolla. 60 grader till Gelenzik. Ja. Alltså om Danne, vad är det, Dementrosumus, jag har ingen aning. Gud, det där namnet alltså. Detrimentosumus har jag alltid uttalat. Detrimentosumus, jag tror han sitter bara och väntar på min landning. Har du visuellt på flygbasen? Den är på din vänstersida. Sin lilla skönt går in där. Ja, där är just det. Ja, jag har den, ja. Bryter du mot den nu eller? Jag går ner mot... Ja, jag går också. Nej, men det är väl lite så skadeglädje. Förväntan och skadeglädje. Jag går ner och så bryter över fältet in i landningsvarv. Yeah. Ja, jag gör också. Ja, jag har visuellt på dig. Bra. Okej, men då tar vi slår vi över kameran till... Där är det fix. Himself. Var är du på väg? Där är fel bas. Jaha, jag tyckte så. Ja, då hade men... inte det. Finns, alltså, baserna är jättelika varandra från den där höjden. Men jag Vision är på väg mot fel bas. Vilken... Ja, men du är på väg... Till höger. Du är på väg mot... Som en liten sjö sådär in. Okej, skön. Ja, ja. Det där är nog vår rysisk. Jag tyckte den låg långt ute vid kusten. Ja, där. Ja, fast den ligger ju också vid sjön. Eller vid kusten. Båda baserna är jättelika varandra. Ja, vilket kommer bli kul i framtiden. Jag befinner mig i din klockan 4 ungefär. Okej, okay, ja. Lite högt. Jag väntar tills du har landat. Alltså jag cirkulerar tills du har landat. Har du visuellt mig? Jag ska se. Jag sa du 4 högt eller? Ja, lite högre, ja. Men inte. Nej. Ja, där nu är jag. Jag har dig. 4 var det. Inte 7. EBK är det efterbränningskammare. En förkortning för efterbränningskammare. Ja, det är inte Sumus hand för mig så.
3500. Det är lugnt. Ja, det här... Det är ju typ bingo när man flyger honom. Det här är ju, ja... Det är nästan som vi måste bränna av lite bränsle om vi ska kunna få stopp i tid. Okej, okay, you said it. Ja, gör det, ja. Du satt i tornet, sa du? Ja, jag sitter i tornet. Oh, yeah. Captain Supersonic. Ja, det ser ju bara roligt ut. Alltså, det är inte jag som behöver landa med ett tok så snabbt flygplan, så... Bra övning för att se plan ovanför vattnet. Den förbannade S3 är verkligen på väg tillbaka mot... Vi får säga att piloten fick panik helt enkelt. Då gör vi en dedication pass. Just det, vi gör så här. Tycker lite synd om båtarna i här. Det är Gelentric, va? Ja. Japp. Det är basen du har framför dig klockan 11. Är en break. Airfix på medvindan. Airfix går in på bas. Ni är klara för landning, bana 01. Oj, det var ju inget bra. Jag har redan druckit upp det georgiska kaffet, eller det ryska kaffet, så... Jag fick på final. Ah, visuellt. Du är helt säker på den där vinkeln. Vem pratar du med? Det är ju Airfix. Vad är det för fel på den här vinkeln då? Känns bara lite sned i jämförelse med banan, men du vet bäst. Ja, jag måste göra det. Det är ändå du, det är du som ska landa, inte jag alltså. Är du nere strykt? Ja, jag är nere, men jag tror inte... Avbryt, avbryt. Gå runt. Jag ser inte på finalen. Händer det någonting? Nej. Banan var lite kort bara. Okej då, så det var inte du som översköt. Banan tog slut. Yes. Jag kanske landar lite långt in också. Jag ska se om jag kan. Det gjorde jag också, intressant nog. Jag höll på flare och så insåg jag att noshjulet hade inte slagit i, och då är ju inte reversatorn igång, så då var det bara, okej, ner med noshjulet.
Om du ser alla brännmärkena från gummi i banan. Jag skulle faktiskt försöka få ner hjulen innan det där brännmärket. Det har gått om tid att bromsa. Jo, men F16 måste man bromsa aerodynamiskt. Jag vet, genom att flära. Genom AD-bromsning. Jag tror vi får göra en kanske en förflyttning av basen. Det här är nog ingen bra F16-bas. Nej, jag har faktiskt tanken om att om det här inte fungerade så bra för era landningar, då skulle vi antagligen flytta hela rasket till Anapa. Men byta bas kommer vi oavsett göra under uppdraget, för att vi håller takt med operationsområdet. Det är bra ut, Vision. Gå in på bas. Oj, skrapar den lite grann. Det ser ändå bra ut alltså. Jag tror du har det här. Va? Håll luftbromsarna utfällda, du ligger fortfarande lite väl fort. Nej, det är lugnt, tror jag. Eller. Är vi på final? Woo! Perfekt landning ju. Ja, jag håller med om det. Vi klarade sig riktigt bra på den där landningen. Bränsle. Tre. Fan är det? 3300. Jag vet inte vilken räckvidd man har på den här nu. Den där var tillägnad Danne. Han tittar väl inte längre ens. Danne skriver att han approve. Det är inte illa. Ska ta och filma Airfix när han kommer in här. Ska jag ta lite luftbroms? Nej, jag ligger precis rätt alfa här. Enligt. Ja, det är bra. Allt ser bra ut. Ser bra ut. Ja, lite floating där. Ja. Titta där, det bromsar hela vägen hem. Nej. Det är tjusigt. Ja, nästan i alla fall. Det är det här som är roligast nästan, parkera. Står inte vi på andra plattan?
Gör vi. Står vi inte? Här står ju transport snurrarna. Ja, jag kan följa dig. Du har luftbroms ute. Måste ju tänka på att det finns damer i närheten. Jag har också en massa bucklor i vingen. Men inte var det där vi startade från. Var det det? Det står det bokstavligen en F-16 och några Viggen. Ja, okej. Ja, det är sant. Det var lite taxningsväg faktiskt. Ni hade inte samma taxningsväg när ni startade. Jag tror det är det som gjorde det hela. De flesta av de georgiska baserna är symmetriska så att man taxar lika långt oavsett. Jag kan ju säga att TAC-viewen kommer bli väldigt intressant på den här. Det är normen, man skulle kunna stanna här bara. Nej. Tänker du försöka göra en Norge-historia av det hela? Kör inte in i Airfix nu bara så. Nej, det är lugnt. Men det är, alltså, de har korrigerat bromsarna på något sätt. Det är helt horribelt dåliga. Det blir bra. Parking brake on. Ja, men det gick ju bra i alla fall. S3 lever fortfarande.